Det är inte så temaaktigt dina kläder. Men vad ska det vara för tema? Men vi ska ju ha djur, tema och rosa. Nej, på henne, på dukningen, inte på oss. Va? Men har du missuppfattat temat? Nej, jag kom på temat. Men hon har fått för sig att vi också ska vara klädda i rosa leopard. Det har jag aldrig tänkt. Men jag måste... Någonting! Snälla Pernilla Wahlgren. Oh. För Sofias... Jag har precis vaknat. Du går inte ut härifrån utan en glitterstass på dig. Ja, att vi skulle fira dig! Vi sprang ju fram och hon stod ju bara och såg helt allvarlig ut. Så jag bara, okej, det här landade inte så bra för hon blev inte så glad. Men hon var i chock. Vi ska fira dig! Såg du hur rädd hon såg ut? Ja, men jag bara, vad är det? Och så kände jag att jag ska inte gå ut för att förstöra om de ska ha någon rolig grej här med den där bilen. Men såg att det var jag, men jag var ju en nej, jag såg, ja, men alltså, såg. Ja, det var... Hon är så van att hon alltid vet något. Och trodde nog inte att hon kunde bli så här överraskad som hon faktiskt blev. Vi tänker inte säga så mycket mer till dig, utan vi vill att du hoppar in i bilen. Ja, helt enkelt. Oj, vad vi har stökat ner här. Nej, det kom till städgata, jag har en titta på det. Städgata? Ja. Men hur bra att hon har rosa tröja ja, på sig. Ja, hon är ju liksom... Du ja, kanske visste om vi det har ju jag är bara glad att jag har duschat. Det var väldigt roligt att hon blev så paff. Och jätteglad. Du, gå ur bilen. Vad sa du? Gå ur bilen. Ja, gå ur bilen. Ja. Mm. Och behåller den där på. Men jag en hatt. Ja, du ska få en hatt. Jag kände att... Du har en hatt på dig. Har jag? Ja, det har jag. Så fort vi kom fram så gav vi henne ett glas bubbel. För att nu kör vi igång festen. Men det visade sig att hon hade inte ens ätit frukost. Nu ska vi se. Har du fått hattfnatt? Hattifnattarna. Vilka var det? Hattifnatt? Hattifnatt? Jag vet faktiskt inte. Var det Mumintrollet? Var det det? Är det Mumintrollet? Är det någon som vet? Hattifnattar? Hattifnatt? Nej, det ringer ingen klocka. Okej, stå där 2 sekunder bara. Ja. Så att stackaren, hon kanske hade behövt grunda med lite mat i magen. Jag må leva ut i 100 år. Men gudskelov, hon är på jättebra humör när hon sitter och väntar. Och hon blir ju lika paff och på jättebra humör när hon tar av sig ögonbinden och ser att ja, men det är en picknick för oss. Herregud, vad fint. Wow! Så det var tur det. Jag var lite rädd för att hon skulle bli besviken. Alltså, tänk på att det är den tårtan är gjord med kärlek. Kärlek? Yes. Det är inte någon influencer-tårta, men, utan en kärlekstårta. Inte en influencer-tårta. Håller du på att prata ner min tårta? Nej! Jag säger att den är gjord med kärlek och att det är en prinsessa. Den är lite... Gud. Den var precis som du, Sofia. Ser inte så bra ut för världen, men jäklar, det smakar gott. Men det var ju gjort med kärlek, och det är ändå fint. Ja, är det tal nu, eller? Ja. S-tumo. För snäll. O för oemotståndlig. Ja, just det. F för liten fin. Finaste tjejen på jorden. I för ingen är som du. A för awesome! Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!